Tjena, det är jag igen och är det här typ liten video om Minecraft. Hey, what the fuck? Nej. What the fuck är det typ någon ny village eller något? What? Oh my god. Det måste vara någon ny village eller något. Men vad var det? What? Nej, jag har massa facklor. Jag upp kolla. Oj, nu sa han så. Okej, inte konstig byggnad. So what, whatever. Det är nu jag som har gjort den. Det är jag som har gjort den och det var ganska uppenbart att jag har gjort den. Ja. Men då har inte hoppat in superfonden. Jag vill inte ta några risker. Och där kan man bara använda dem. Och det här är typ lite bara single player. Som jag har gjort. Detta är egentligen typ en liten video bara för att jag ska visa min kompis vad jag har gjort på en single player. Men jag bara ska ja, skitska. Men i alla fall ja, där har fixat lite sand som har redan visst om. Jag har visat en liten väg här och det är fredag. Så kan man ses i helgen, vet aldrig. Ja, lite sånt här bara. Och ja, men i alla fall det är fredag. Jag kommer inte komma upp så jättemycket videos nu. Kan vi komma upp på max 2-3. Max 3 videos. Minst en video. Och ni kan skriva i kommentarerna vad för video det ska vara. Kan ja, ses i nästa video. Tjena! Det är jag igen och ni kan gärna gå in på min YouTube-kanal här. Jag lägger upp allt ketchup. Min Skype är här, KingenRobin99. Steam, Mr. Robsus, of course. Twitter, ja, KingenRobin99 därmed. Glöm inte att gilla, prenumerera, skicka PM. Hej!